Best for Soil Gröngödsel och täckgrödor fördelar och nackdelar Hej! Jag heter Vincent och jag forskar mycket om användning av gröngödsel för att minska jordbuna sjukdomar. Därför vet jag att denna praxis har många fördelar men också vissa nackdelar. De kommer att presenteras i denna Best for Soil-video. Effekten av täckröder och gröngödsel är inte specifik och de kan påverka ett brett spektrum av jordburna sjukdomar samtidigt. Eftersom de inte fungerar på något enda specifikt sätt, är det extremt osannolikt att smittämnen eller nematoder utvecklar resistens. Det är en naturlig metod och därför allmänt accepterad, särskilt av konsumenter och miljöorganisationer. I växtföljder med en dominerande grupp arter, till exempel flera kolväxter i ett grönsaksproduktionssystem, kan täckgrödor eller gröngödsel användas som en pausgröda som avbryter denna sekvens och därmed minskar trycket från jordbärande sjukdomar. En pausgröda ska inte vara värd för samma sjukdomar som huvudgrödorna och den bryter därmed sjukdomscykeln. Mer om detta finns i Best få Soil-videon om växtföljder. Snabbväxande och djupt rotade växter kan användas för att fixera kväve som mineraliseras i jorden under sommaren och hösten. Detta minskar nitraturlakningen till grundvattnet under vinterperioden. Täckgrödor skyddar markytan mot vind och regn, vilket kraftigt minskar erosionen. De förbättrar också insippringen av vatten, vilket är särskilt bra vid kraftig nederbörd. Dessutom stabiliserar täckrödernas täta rotsystem marken, vilket är särskilt viktigt på sluttande åkrar. Att täcka mark under vintern är en laglig skyldighet som kallas ”greening”. Med rätt val av täckröda kan denna skyldighet användas för att förbättra jordhälsan. Jämfört med andra kontrollmetoder, såsom ångsterilisering eller användning av kemikalier, är i många fall användningen av täckgrödor billigare. Gröngödsel och fånggrödor återför lätt näringsämnen till jorden. Fånggrödor som odlas för att undvika näringsförluster, särskilt av nitrat, hjälper till att spara pengar eftersom mindre gödningsmedel behövs på nästa gröda. Täckgrödor förbättrar jordstrukturen. Djuprotade arter med stora pålrötter, som kolväxter, förbättrar insippringstakten för vatten och minskar därmed förlusten av regnvatten genom avrinning. Även en snabbväxande täckgröda behöver minst två månaders odlingstid på sommaren och en mycket längre period under den kallare delen av året. Under denna tid kan åkern inte användas för grödor som kan skördas och säljas. För vissa täckgrödor, som ringblommor eller specifika kultivarer, kan tillgången på utsäde vara ett problem och bör planeras i god tid. När man odlar en ny täckgröda kan bristande kunskap om grödan och brist på rätt såddutrustning bli stora begränsningar för en framgångsrik etablering av grödan. Vissa länder har regelverk som begränsar nedplöjning av gröngödsel eller påverkar andra aspekter av deras agronomi. Täckgrödor och gröngödsel kan vara värdväxter för jordbuna smittämnen eller nematoder som också kan ha förmågan att infektera de viktigaste grödorna i växtföljden. I så fall kan de öka istället för minska trycket från jordbuna sjukdomar. Om täckgrödor inte tas bort eller plöjs ner i jorden före sin frösättning kan de själva bli ett ogräsproblem, särskilt gräsarter. Bäst-få-soil-databaserna med värd och icke-värdväxter för smittämnen innehåller också ett brett utbud av täckgrödor och gröngödselarter. Därmed kan lantbrukaren ta med dem i planeringen av sunda och robusta växtföljder.